Sigur, 333, deci suntem f prin x om, x scriere, f of x, adică mea. 3 multiplicarme, rooten or x, subtraerme. 5 multiplicarme, rooten of x. E dividerarme. X scriere dividerarme, x ad f. No, multiplicarme. For enklar vi i exponent form, så har vi, eller i potens form, så har vi den her. Det är exponent en halv. Det är där att med 5 multiplicerar med exponenten på den här är en negativ en halv. Den här. Därför att x negativ en halv är exakt samma som upphöjt till negativ en halv. En dividerat med x upphöjt till en halv eller en dividerat med roten ur x. Det är på grund av det. Så har vi 3 multiplicerar med en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv. Subtraherar med 1. Subtraherar med 5 multiplicerar med negativ den här gången. En halv. Multiplicerar med x subtraherar med. Är upphöjt till negativ en halv. Subtraherar med 1. Förlänger vi den här med 2. Med 2. Även här med 2. Med 2. Så har vi 1,5. Det här blir 1,5, den här. X upphöjt till negativ en halv. Subtraherar med. Ja, blir det negativ, här är negativ också. Så negativ, negativ, det blir positiv 2,5. X upphöjt till negativ 3,5. Då har vi en halv. 1,5. Eller 1,5 dividerar med x upphöjt till en halv. Adderar med 2,5. Dividerar med x upphöjt till 3,5. Om vi går tillbaka i samma sätt de har, som de har skrivit här, så har vi 1,5. Dividerar med roten ur x. Adderar med 2,5. Dividerar med 3. Jag vet inte om man behöver förenkla ännu mer den här. Eller kanske det räcker den. Vi ska kolla på facit. 2, 3, 3, 3. Och det räckte, som jag sa, det räckte här. Vill ni imponera? Nej, skojar. Vill ni imponera kanske på er lärare, så det går bra också den här. Addera med 2,5. Jag, om ni gör förenklar så förenklar så mycket, så jag förstår att ni förstår vad ni gör. Inte bara att hitta på vad säger facit. Därför är facit direkt det här, ja. Det räcker där. Men om ni säger så här också, x. Ruten ur x. Det är ännu bättre. Därför den här, har ni x upphöjt till 2. Och sen x, och ruten ur av x upphöjt till 2 är x. Sen har ni x kvar. Så det är upp till er.